Sven en de video voor idag. Så ska jag visa mitt Ultimate Team. Jag kommer köpa en legend. Och ni ser, jag har 157 000 coins. Så hoppas att det blir en bra legend. Men vi kan börja med att visa laget. Ni ser att jag är Doug Gilmore och lite sånt där. Men det här är min första lina. Stan Nikita. Skitbra, jag fick en i morse faktiskt. Jag har kört en match med honom. Han har gjort 2 mål på sin första match. Man bara, vad ska man göra liksom? Spelmatcher en. Kolla, 2 mål på en match. Han gick och avgjorde matchen. Gick och avgjorde. Sen Bobby Clark. En stilig gubbe. Han har gjort okej med mål. Okej med assist. Men 16 poäng har han gjort i alla fall på hur många spelmatcher. Vänta, jag såg inte. På 30, okej, det är kanske inte jättebra, men det är okej, det är okej. Det är okej kan man säga. Jerry Curry, min favoritspelare. Oh my god, det här kortet är så legendariskt alltså. Han har spelat 63 matcher med mig och han har gjort 24 poäng. Men det känns som att han ger poäng varenda match. Jag tror att det aldrig har känts att han inte har gjort poäng en match. Men ja, sen Mikael Granlund. Kolla på hans stats. Jag fick han in några gratis rewarden eller vad man ska säga. Han har gjort spelat 16 matcher. Har gjort 7 poäng. Helt okej. Ja. Han kan röra sig väldigt mycket på isen och det har jag också sett. Han är så snabb. Och så men Leon Draisaitl. En som var min favoritspelare. Han har gjort 19 poäng. På 58 matcher. En riktigt många matcher. Wow. Men jag tror att han har kört sån där datamatch. För jag tror inte jag har spelat 50 matcher. Ja, men nej, skit jag. Men han har ändå varit riktigt bra. Evander Kane. Han har the bust of speed. Han är skitsnabb. Kolla snabbhet 98. Han är bra. 91 gratis reward. Okej, ska vi ta Nikita Kucherov. Och vänta, jag glömde ju visa er Stan Mikita stats som inte ni har honom. Han är 99. Vänta, 1 2 3 4. Han har 4 stats som är 99. Och man märker på honom, han är skitbra ute på isen. Så han har satt 2 mål och han har spelat en match. Skulle få nästan gjort 5 mål den här matchen. Han var skitbra. Ja, men nu går vi över till Brad Marchand. Halloween card. Så ja. Ja. Han är decent. Han har inte gjort så mycket poäng dock. Även fast han gjorde typ mål i sin första match. Men ja, kolla på Doug G. Han har 13 poäng på många matcher. Men jag använde mina 2 sista innan som bara någonting som inte man behöver typ. Så, bättre Kucherov som jag trodde skulle vara bättre på det här spelet. Jag kanske vill använda min tredje linje, kanske därför. Han har 4 mål och 4 assist, 8 poäng på 63 matcher. Vi tar Johnny Busick. Han har ändå mycket poäng för att göra så dålig. Han har 17 poäng. Men han är bra, jag har honom i min första powerplay-linja. Han är top-notch där alltså. Sen John Tavares. Johnny T. Han har kört 17 matcher. Och ni ser, han har gjort 0 poäng. Men han är min fjärde lina. Jag packade honom också så han var ju gratis. Jag gick inte back på direkt. Han är untradeable också. Okej, Taylor Hart så gjorde värsta slagskottet för matchen. Han har gjort 5 mål. Och 7 assist. 12 poäng. Och han är rätt så bra. Eller ja. Har vi PK Subban. Okej, PK Subban.
Han har typ inte gjort typ någon mål alls. Han har gjort någon poäng alls. Han har gjort 11, ändå är decent. På 63 spelade matcher. Jävla mycket matcher jag spelat med. Men om... ja. Han har väl... Han är väl okej, alltså. Han är en match på sitt kontrakt. Han är okej. Börj Salming. Okej. Han har också 63 spelade matcher. Wow. Han är också bra. Han spelar pretty good in the matches too. Så ja. Okej, Brent Burns. He's burning hot and fire. Okej. Han är rätt så god. Han är rätt så god. Han är rätt så bra ändå. Han är stabil på backen. Han kan bodychecka någon. Så ja. Kom någon liten Granelund som bara åker där, så kan han bara kämpa ner honom. Men han bara... Alltså, han är inte så stort fan av. Jag köpte han förut när mitt lag var trash. När det typ bromsspel med min tredje linje. Jag köpte honom för att jag ville ha backar. Men ja, han är där. Han är trash egentligen, men yes. Okej, okay, ja, Christmas Cardist Line. Ni borde ha honom. Om inte ni gör det, synd. Men alltså, han är... Sådär. Jag tog 80, för jag orkade inte göra 86. Eller 84 eller 82. Jag bara tog någon snabb så jag kunde bara bli klar med den. Så jag bara sket in. Så ja, det, han har gjort, jävlar, han har gjort ett mål. Och jag har fått en typ i, haft en typ 2 månader. Ja, som Vattanen. Han. Det är faktiskt kul att jag har honom. Visst är det? Det är så jävla kul. Nej, men kolla. Vet du, han har så här... han packade jag. Och så hade jag inga backar. Vet du, för jag sålde den där backen. Som jag hade där. Men ja, då fick han komma in. Och han har gjort rätt så bra i 17 matcher. Så. Nej, han kan bli in. Okej, mina målvakter då. Steven Dubnik och Johnny Bauer. Ja, vänta. Ska vi använda den här. Så, Johnny Bauer. Johnny Bauer, han har inte spelat så bra. På mig, mot mig, vi kan kolla in hans stats. Målet är inte lika många stats då, men... Han har dock kört 0 matcher, men han brukar få hoppa in på quickbiten mellan. Så på så här, det är som mot datorn, ibland när jag ingen att köra. Eller när jag inte orkar köra. Så han hoppar bara in där ibland, bara... Kör, men då blir han alltid ut switchen mot Ivan Dubnik som kan rädda. För han släpper typ alltid in första skotten. Han har 6 vinster och 9 förluster. 15 matcher spelade. Så. Han är okej, alltså. Det var Dubnik, han var inte bra i början. Han fick typ 6 förluster i början, men nu har blivit bra, så. Okej, Akosa sett, nu tänkte vi köpa en legend. Jag vet inte vilken legend. Men jag vill ha en legend som går för 157 000. Ja, här ser vi en legend. Men jag tar en målvakt, så han skulle jag inte bryta mig om. Men, legender. Så, sak. Kom igen. Ja, han är dock jävligt billig. 66 000 för en legend. Vad fan, det är väl skit. Trevor Linden kan jag ju köpa. Näslund och han går för 300 000. På kaffe. Åh, jävlar. Taidomi, jag sparar ju ändå 60 000. Och Taidomi, han är väl inte dålig. Kan vi få någon 89 eller? Ja, TV Linden, han är 89. Vänta, jag söker här. Nivå. Men aha, det var nivå där. Vart är det då? Ta till betyg där. 88. Så, sök. Inga mål, doktor. Typo numinen. Jag bara undrar vilka positioner, höger bak. Men jag kan ta en center och lägga på wing. Men så tar jag en center och lägger på min andra. Han dock.
Aj, Bob Roberts. Aj. Bianco. Aj, han skulle man vilja ha. En vänsterhår som 89. 119 000. Andrew Chuck. Nej, jag får se alltså. Men... det står mellan Trevor Linden och Dave Andrew Chuck just nu. Ivan Hickstall. Vänta, Ron Hickstalls målvaktskort skulle ändå vara nice av. Ron Hickstall är bra. Men jag skulle nog helt enkelt säga 83, tror jag. Dave Andrew Chuck. Vänta, jag söker där. League. Alumni Association. Lag Buffalo Sabres. Dave Andrew Chuck. Finns det någon som går... Okej. Alltså jag behöver egentligen inte ha en billig, för här är det ju en billig, men... Vad spelar den där andra i? Vancouver. Vancouver... Vänta, jag måste kolla till statsen också. 94. Tolv matcher, kontrakt längd. Han ser ändå okej ut. Fan, jag gör alltid det där. Men jag tror att det blir Dave Andrew Chuck. Vänta, har jag råd med den här då? Ja, vi köper två spelare, men fan blir det. Fan. Ah, skit alltså. Men Dave Andrew Chuck, han blir nog center. Legender här. Man måste hitta honom alltså. Här, vi köper han. Så, en legend. Boom. En legend alltså. Jag har 37 000 kvar. Okej, vad ska man göra för 37 000? Vi kan öppna ett pack. Vi kan öppna ett pack. Ska jag öppna ett pack? Här, Ivan. Jag vill ha Ivan. Montreal Canadiens. Det är den första. Montreal Canadiens. 6000 sniper. Jag sniper. Yes. Jag har fortfarande 10 000 kvar. Då har jag köpt 2. Nu spelar jag den här videon. Okej, vi ska bara sätta in dem. Jag får inte några pengar för det. Ja, inte för hostan, men alltså... Alltså, inte pengar, men alltså... Eller vänta, vanens... Fan, det är det fel. Alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Så. Här. Nej, vi går ner fan här. Byt. Här. Kronoj. Sen 89. Eller, ja, 89 spelar. Jag vill visa att vi kommer kvar så det blir varmt för att man känner. Om man ser. Ja, Dave Andrew Chuck. Så kan vi göra så länge. Nej, skit. Jag tänker fan ha kvar min jävla Jari Curry på första linan. Fan är jävligt bra. Okej. Men.
det var ändå allt för den här videon. Så vi syns i nästa. Tja då!